är ju den nya kungamanteln kan man säga. Hon ska ju ändå krönas. Och längst framme, framför arvsfurstemanteln, så har vi en hatt. På den hatten placeras arvsfurstekronan. Sista kungen, hon ska vara den sista kungen som kröns i Sverige. Gustav den femte, han vill inte krönas. Han anser att det är omodernt. Kröningens syfte är att befästa att du ger Kommer det så? Ja, Henry. Åh, vad fint! Då kör vi.